Det pågår en stor debatt om man till exempel ska äta högfettskost vid uthållighetsträning eller om man ska bara äta mycket kolhydrater. Men idag är experterna eniga om att det finns egentligen inga bevis för att den här högfettskosten skulle ha några fördelar gentemot en vanlig blandad kolhydratskost. Visst, det behövs fett, det behövs protein, men det behövs också kolhydrater i viss mån för att man ska kunna återhämta sig på bästa sätt och för att man ska kunna klara immunförsvaret och dessutom också för motivationen.